Kan jag få säga några ord också som delarrangör av det här? Vi hade inte i vår vidaste fantasi kunnat tro att det skulle komma så mycket folk. Och ni som sitter här är ju inte så irriterade, även om det är trångt och varmt. Men ett antal blev det ju som fick vända. Och det är ju bara att beklaga. Nu kör vi en repris om en dryg månad. Då Kjell drar samma som ni har hört på. Så ni är välkomna då naturligtvis att få en liten repetition. Och så blir det Henry. Och då vädjar jag till er att ni som vet att någon granne eller kompis eller någonting som blev hemkörd, prata med dem om det här. Be dem om ursäkt att det blev som det blev. Men berätta för dem att det sker en repris om en dryg månad. Och berätta för dem att informationen finns på Facebook. Haninge hembygdsgille. Där kommer vi lägga ut det omgående och berätta om det här. Ja, så det gick så bra då. Men vi vädjar fortfarande till er att ni fyller i era namn om det, ni orkar. För då vet vi att ni har varit här. Vi får försöka informera dem som vände på något sätt. Kan vi ta bort det? Så är det. Och det, någonting som är viktigt. Tanken med det här är ju att vi ska bilda en vändelsegrupp. Och jag vill gärna att ni anmäler er till den om ni känner att ni kan bidra. Och det är som Leif säger, det kan vara vad som helst fram till några riktiga eldsjälar som tar tag i det. Det är lite underbemannat i Haninge gille på den här sidan. Vi har några ikoner här va, men sen är det ganska tomt. Och vi måste försöka få igång vändelsebordet. Så gå ut och titta på den anmälningslistan. Och fyll gärna på den. Än en gång, vi beklagar att det är trångt och jobbigt. Det är ett föredrag och sen blir det gott kaffe där ute. Tack. Lite opassande. Ja, de har ju växt upp där på orten. Men de har ju glömt att betala markavgifter för användandet av mark till urfolk. Oj, oj, jag ska gå sätta mig där. Ska vi byta? Nej, jag ska gå. Nej, du är ortsbefolkning. Vi flyttar, jag tar. Nu har vi lite här. Henry, du får backa lite till, annars så syns ditt huvud. Inget fel på det huvudet. Nej. Det vet jag om man jobbar. Okej, mina vänner. Då kör vi igen. Henry, Hall, om Vändelsö. Kort och koncist. Nu? Nej. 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 Vändelsös historia, den är ju lång och stor. Och jag tänker idag bara ta några små axplock. Därför att det finns så mycket så vi hinner inte med. Men här är i alla fall Vändelsö bygdegården. Vi sitter här nu. Det vet ni kanske. Här är vi. Och alltså, historien som den har varit tidigare och hur den kommer att vara framöver. Framförallt framöver. Det är upp till oss. Men jag tänkte nu bara göra några små axplock om Vändelsös historia. Ska vi se om jag lyckas med det här. Ja, det är ju vinter och massa vit snö. Men det är det här vi väntar på. Vitsivsbackarna. Med den där bilden så vill jag bara säga så här. Pusselbitar. Var och en av oss här har ju
en eller flera pusselbitar om Vändelsö. De här bitarna, de kan man ju foga ihop så att det blir något sammanhängande idag. En annan pusselbit på våren, en fjäril, påfågelöga, känner ni igen? Fusilago kom det också så småningom, och blåsipper. Och en rinnande fors. Det här är forsen vid forsen. Alltså ett ställe som heter forsen. Det där är stället som heter forsen. Det där är gamla forsen. Så, som ni ser huset där. Och sen ser ni grundrester här i förgrunden. Där låg det också hus. Jag får inte den här uppväxten. Jo, här. Det där är den nya forsen. Gamla forsen låg tvärs över dalgången och det här är nya forsen. Och där finns det väldigt mycket intressant historia. Jaha, vad är det nu någonstans? Kan du prata lite högre? Konsumtionsföreningen, ja. Konsumtionsföreningen, det är Gude. Okej. Det var alltså Konsum på den tiden. Och lite längre ner här i trakterna där vi befinner oss, sågen. Det här är sågen som det såg ut på, ska jag säga, 1907-1908. Var i sågen är det där? Det där är, ska jag säga, parkeringen vid sågen. Ja. Så inte där däckfirman är nu, utan det är på andra sidan. Ja, däckfirman ligger där borta. Okej. Det här var en familj som hette Norrbäck som började driva den här sågen, och det som gjorde att den gick så bra och att den kallas sågen, det var ju att 1908 så styckade man av från Vändelsö egna hemsföreningen, Mellersta Sveriges egna hemsförening, styckade av mark här från Vändelsö som var ett gammalt säteri. Nu ska inte jag prata om det här säteriet och Vändelsögård. Det tar vi den 19 april. Och vi ska prata om det här taket här ute, som ni säkert har sett. Men den här sågen, den tillkom ju då för att då byggdes det ett stort antal sommarstugor och även villor här i Vändelsö. Här sitter vi någonstans. Var? Jo. Vi sitter i den enda byggnaden som finns kvar utav Vändelsö säteri. Det är där. Det är alltså södra flygeln till det gamla säteriet. Och om ni ser det så
så ser ni Drevviken som går runt den här udden. Ekonomibyggnader. Det fanns alltså stora ekonomibyggnader här som inte finns längre. Och där vi sitter, det är den enda byggnaden som är kvar. Sen står det kyrkan där nere. Som ni ser. Vändelse gård. Hade alltså en gårdskyrka. Och den kyrkan där, den är riven. Och där finns ett hus som heter Stora Alsvik idag. Det var inte det jag skulle visa, men gårdsbadet. Gudeån. Här färdades alltså vikingarna från Östersjön och upp till Drevviken och till Vändelsjö som det hette förr. Är det där norr, österut eller västerut? Det här? Ja. Så det är Långsjön man ser. Det är Långsjön där framme. Jag tror det är Långsjön där borta. Mm. Ja. Men det kan ju ha att det här namnet också har med vänner att göra. Vänderna, det är ju också Östersjö, gammalt namn för Östersjön. Och vänner, det är ett folkslag också, Östersjöfolket. Mm-hmm. Och Vändelsjö. Ja, det finns ju en sockenby uppe i Uppland som heter Vändel. Det gör det. Och jag tror att den här apparaten, jag ska återkomma till det med Vändel. Vändelsö är närmast ångbakeriet Norrbyvägen. Det är en gammalt bykort som ni ser. Kan du trycka det på datorn sen? Ska se. Ska se. Den framåt åt andra framåt, ja. Är det det som ligger där på Norrbyvägen då? Ja. Omgången. Ja, det gör det. Ja, den finns kvar. Mm. Det här visar jag bara för att det här är en liten pusselbit hur det vänder sig. Min adresslapp, fruken Hilda. Hulda. Vad står det? Hulda Hjelm vände sig, Drevviken. Mm. Det är såna här pusselbitar som finns, har funnits. Ja. Det här är en karta över Vändelsö och den är från 1906 tror jag. Som det ser ut då. Det här är en äldre karta över samma område. 1874. 1874 säger du. Mm. Ja. Och det står där. Mm. Där uppe i körnan, ja. Då bodde det inte så många människor här. Kanske 200 på den tiden. Alla kände ju alla. Och sen kom vi ett centrum hit som heter Sågen. Och det som förbryllar mig, det är det här Sågen. Vändelsö centrum, var är det någonstans? Vi vill ha det i Djurgårdsplan. I Djurgårdsplan? Ja, men det är nog det där som helst. Ja, men det alltså här uppe vi såg med rondellen så står det en skylt Vändelsö centrum. Mm. Och sen när man kommer till Djurgårdsplan som du sa, där finns det ingen skylt som talar om att det är Vändelsö centrum. Men så är det. Så Sågen är inte Vändelsö centrum. Får jag fråga en annan sak? Ja. Jag har hört att det bedrivs båttrafik på Drevan också.
Ja. Det finns ju något fundament på den nere vid krokodilbadet. Kan du läsa om en av de böckerna som ligger där uppe? Okej. Ännu mer? Ja. Ännu mer ändå, eller? Det är bra. Så jag stopp? Stopp. Märka. Där. Där, okej. Okay. Ja, vi kommer till båttrafik. Det här är telefontrafik. Ja. Så väldigt tidigt så kom det igång telefonförbindelser som fungerade här i Vändelsö. Och det här är Vändelsö telefonstation. Hon som sitter där heter Rut Nilsson. Legendarisk person för alla äldre här. Telefonstationen etablerades 1908 och det var, har jag fått reda på, tre stycken smålänningar som flyttade hit. Och därför så heter en väg Smålandsvägen. Och sen den ligger i Lötschövan. Ja. Stationen ligger i Lötschövan. Nej, det här telefonstation var då fram till 1951 där man automatiserade. Den låg alltså i Alénvägen. Det är ett gult hus härifrån sett på höger sida. Ja, det. Den var telefonstation. Men det ligger den i Lötscher också på höger sida också. Ja, det var ju så här att 1951 så automatiserade telefoninätet här. Och då gick hon i pension och då byggde man en automatisk telefonstation som ligger i Lötsjö. 2200 abonnenter. På plats för det 500 väljare. Ja. Jaha. Pusselbitar. Ja, pusselbitar, ja. Ja, det var ju inte bara telefon, utan vi hade ju ett bussbolag som hade garage här bakom. Och den här mannen, han är 14-15 år, han var konduktör. Och då fick han ju uniform och ni ser den här mässan och det tyckte han var ett framsteg. Han fick uniform för då blev han, ja, så att säga, kvinnor och män. Han blev sedd helt enkelt. Det blev han. Jan Blomqvist heter han och tyvärr gick han bort för många år sedan. Ja, vi kör vidare. De här bussarna, de gick ju då från Enskede och ut hit till Vändelsö. Och den bussen som ni ser där borta till höger, den här har alltså tagit vid Hanviken. När man åker buss idag så åker man ju alltså den här vägen. Man kan inte föreställa sig att så här såg det ut för 1920. 100 år sedan. Precis. Okej, vi kör. Där har vi en av busschaufförerna. Ni ser då, ingång står det. Enskede och Vändelsö står det längre bort som ni inte ser. Det där är nog en av chaufförerna som heter Norrbäck, tror jag. Snygg uniform. Ja. Och den här bilen då? Ja. 1922. Alltså de första bussarna som man körde med här, det var lastbilar. Där man hade då pressändningar för skydda mot väder och vind. Det är en lite modernare buss.
Så tutan på utsidan. Va? Ser ni det? Gummiblåsa. Ja, kör. Nu är vi ganska nära där vi sitter faktiskt. Och det är en villa här i området. Okej, okay, kör. En liten nattlig bildskiva. Ja, nej, du kan köra nästa. Det här är, som ni ser, ett gränsröse. Och det är tre stycken ägor som är här på det här gränsröset. Det här ligger, vad ska jag säga, ja, det är på ett berg som ni ser, och det är Vändelse och det är Tyresta och en tredje. Jag kommer inte ihåg det, men det är tre ägor som går ihop här. Mm. Det gränshuset ligger alltså uppe vid höjden. Om man åker Bondvägen längst bort så kommer man till höjden, sen kommer man inte längre. Det här är en väldigt dålig bild. Men den är intressant, för allt det här vita som ni ser där, det är tvätt som man har på torg. Det fanns ju många tvätterier här. Ut med Gudån fanns det väldigt många. Det är en bild på Leviken. Och det är en vinterbild som... Återigen väl det här huset, va? Det huset ligger bredvid här. Hur gammalt är det där huset? Vad sa du? Hur gammalt är Gistads hus? Det är byggt 1927. Han bor ju fortfarande där. Är Sven här förresten? Han var här. Han skulle komma hit. Ja. Jag ser vidare. Det där är inte Sven Gistads hus. Ni ser så. Cell står det. Och vad står det mer? Förhörsrum står det. Rönnlöv hade alltså på sin tid en arrestlokal. Och den såg ut så här. Och innan den revs, vi kan köra en bild till den. Här. Ja, ni ser, här är fasader och dörr. Och här, det låg där. Här låg den. Där. Men innan den revs så ritade Jelinek, som var stadsarkitekt här i Haninge. Han ritade och mätte upp det här. Mm. Det där är inte där arresten. Det är en modervilla. Det var här Konsum låg. Mm. Kan du prata lite högre så vi också hör här bak? Var det dåligt? Ja, alla här var så dåligt. Men varför arresterade han folk? Varför arresterade han folk? Varför arresterade han folk? Ja, men det var ju så att Carl Wilhelm Rönnlöv, han var ju alltså pampen här. I den här delen av Haninge. Och han var fjärdingsman samtidigt. Så han hade en arrestlokal där han då kunde sätta in de som man inte gillade. Strax väl i det gjorde det säkert. Men vilket lag
Vad det grundat i? Vad sa du? Vad var det för lag som det grundades på? Han var fjärdingsman. Polis. Han var polis. Polis. Så det var rikslagar? Fyllerilag och allt möjligt. Det var ingen lokal lag inte. Nej, men vad jag förstår så var det så att de här som då var pampar i kommunen och prästerna och lärare, men då de var liksom mer eller mindre självutnämnda som poliser. Det var väl handräckning åt länsmän helt enkelt. Då fanns i varje socknar ett antal fjärdingsmän. Som var, så var handräckningen när vi ville påpöjde grita sig. Det här med båtar. Ja, det var han. Ja, du ser vad det är. Det är en frälsarkrans. Och jag tror att den här har funnits på Drevviken 1. En av de här båtarna som gick här ute. Här. Det är vid Dalens brygga. Det fanns ju en brygga här nere vid Vändelsö också. Det är det som idag kallas krokodilbadet, va? Nej. Ja, jo. Det var Dalens brygga. Det är krokodilbadet. Ja, det är det. Nej, jag låg vid sidan om. Badet är vid sidan om. Ja, jo. Det var Daltjusväg och ner. Ja, Daltjusväg och ner. Ja, just det. Det är riktigt. Ja. Vändes ju båtbryggan, står det där. Och vad jag förstår så det finns en liten udde ut här nere vid badet. Och det är den här udden som är här. Badet ligger där borta. Till höger. Får jag fråga så? Nu vill en dam fråga någonting här. Ja. Jag var på en föreläsning i mitten av 80-talet. En kvinna som var helt makalöst påläst om hela Haninge kommun. Mm. Och jag minns att de berättade att på 1800-talet så fanns det att man kunde åka från öster, alltså havet, in till Mälaren via Haninge. Alltså det gick båttrafik. Och då undrar jag, var gick den kanalen? Nej. Om man åker runt så kommer man ju in i Mälaren, men måste man ju åka till Slussen. Ja. Då kommer man ju in i Mälaren. Alltså, till via Haninge och ut till Mälaren. Nej, men från kusten så kan man ju ta sig till Slussen. Ja, men båttrafiken här på Drevviken, den gick alltså bara här, Drevviken. Den gick, det här är en av båten, Drevviken 1 förresten. Ja, jag funderar mycket på det. Det var lokalt. Jag vet inte om det är skruvarna. Vilket århundrade. Det var någon som förklarade för mig att man åkte Dalavägen när man var svängt på det landet. Så har det tydligen gått en gammal vatten. Kan det vara någon? Ja, det kan det vara gjort, men det är ju väldigt. Jag vet, förr i tiden så berättade man att man åkte sjövägen in till stan. Så kom man fram någonstans och åkte i Hällestadsberg. Så det Drevviken, den går ju då nerifrån. Handen och åker till Skönstavik. Men båttrafiken till Stockholm i Östersjön, det var ju inget märkvärt, det var inget konstigt, det kan man ju åka än idag. Om du åker i Östersjön så kommer du ju till stan.
Där gick den talet också. Nu är det surrigt här. Nu styr upp. Kör vidare nu. Kör vidare. Framåt eller ska vi stanna där? Det är inte rätt håll. Nej, kör. Ja, kör. Med hästarna, det ser ju så här idag. Backa en gång. Nej, alltså inte. Där har du. Är det Kalle Kula som står bort där? Ja, det är det. Stämmer. Längst bort, ja. Man ser taket på Kalle Kula. Ja, kör. Hur lär skruttarna? Hon som står i mitten där. Det är en dalkulla från Gamla. Och det var vanligt för att de kom dit och jobbade just i trädgårdsmästerier. Och där är en utav dem. Nästa bild. Där är hon på äldre dag. Ja, nästa. Och hon jobbade här. 1940 var det. Göranssons trädgårdsmästeri. Som låg längst bort till höger är det huset vi sitter i. Äldre dag, 40 var 1940. Ja. Ja, det är allén. Ja, man stannar vägen och går bredvid. Ja, just det. Där är fyren. Cigarrmakarens torn. Ja. Berätta om tornet, vad vet du om det? Det är så mycket att berätta. Ja, om ni vill lyssna ett tag till. Här ser ni, det är alltså 3,5 våning upp. Cigarrmakaren, han importerade tobak. Och kallades för cigarrmakaren. Byggde han det här tornet nere vid Drevviken. Det här är alltså Drevviken ni ser bakom. Och han hade verkstad i en del och sen så hade han så att han på verandan där uppe. Det kunde han ju sitta då med sina kompisar. Och då hade han en lina så att han kunde hissa upp en korg med matvaror och dryck naturligtvis. Det här tornet var så pass dåligt skick så att man var tvungen att riva det. Tyvärr. Men 90-talet då? Nej, 2000-talet. Jag ser det. Det fanns ett svarv innan det. Fick han kraft uppifrån? Jo, högst upp så hade han en vindflöjel, propeller, som kunde pumpa upp vatten och han drev en svarv också. Jag trodde det var en fyr. Ja, det är många som tror. Ja. Det fanns nog kvar 2004, vi flyttade i 2002, det fanns ett par år när vi promenerade förbi. Jag kommer inte ihåg när det res, men... Nej, jag vet inte. Sen var det borta, men 2005... De har lämnat fundamentet. Sten. Ja. Okej. Vad var det där för någonting? Fredrikslund. Fredrikslund, ja. Han som stod där med hästen, han hette Lundmark. Ja. Därför heter det här stället Fredrikslund. Mm. Jag vet precis vad det är. Ja, det är inte så långt ifrån där du bor. Nej, jag vet inte. Ja. Det här är Ramsdalen. Det är Tullström. Mm. Så vidare. Och där kan du... Det där är samma hus. Det här är Ramsdalen. Ja, det bor ju inte så långt därifrån. Nej, det var 300 meter. Ja. Så där ser det ut att du har.
Det är det gamla huset som är till vänster och ett nytt hus till höger där. Det här är ett hus som det såg ut på 70-talet, tror jag. Det är kanske 60-talet. Är det någon som vet vad det är? Kan det vara lött? Nej. Nej, det är inte lött. Det heter Apelberätta. Ja. Så det såg ut för ett antal år sedan. Så är det till där. Det här är samma ställe. Det är Apelberätta. Det är alltså så två såna här moderna villor idag. Så här har vi en vindervilla. Man ser hur det ser lite bättre, hur det såg ut. Det här är alltså ett av de äldsta och mest bevarade torp i Vändelsö. I Haninge, så jag vill säga. Men det finns inte längre. Vad låg det? Apelberätten. Grindstugan, vet du vad det är? Till vänster när man kommer upp här så går Apelberättsvägen bort. Och 300-400 meter bort låg det här alltså. Det här huset, där bodde en smed. Här på Vändelsögård förresten. Det huset, det står här uppe. Det kan ni gå förbi och titta. Ja, nästa. Så såg det huset ut en gång i tiden. Om ni tittar noga på den här bilden så kan ni se att den här mannen som står där, han finns alltså dubbelkopierad. Ser ni det? Nej. Han har huvudet där uppe och sen har han två armar där. Dubbelkopierad. Ja, förstoringsvariant. Och så såg alltså det här huset ut en gång i tiden. Men det är ett fult hus idag och väldigt vackert. Jaha, nu har vi huset mitt emot här. Där Kjell Eriksson har bott. Bussförare som har bott där också. Va? En massa bussförare som har bott där. Ja, men det var ju så här. Hans pappa var ju bussförare. Så de bodde på andra våningen. Så bodde det bussförare högst upp och sen bodde det bussförare här. Det där är hörnan på det huset. Det var nämligen affärsingången. Ja, det känner ni säkert igen, för det ser likadant ut idag. Det är Vändelsö gamla krog. Det är ett nytt hus. Fanns det någonting där? Va? Fanns det någonting där i krogen? Någonting? Mm. Nej. Inget tingshus där? Nej. Men var låg den där krogen exakt nu? I Allén, sa du? Ja. Mm. Härifrån till vänster eller höger? Härifrån ligger på vänster sida. Vi hör fortfarande ingenting. Ganska nära. Är det innan svackan eller är det innan dagis? Det är bortom dagis. Ja. Det här är Vändelsö krog när det revs på 70-talet.
tiden. Så såg huset ut innan det res. Svartbäckens skola. Och Olle Floby som då har engagerat sig i att det här skulle bli museum. Det här är alltså Haninge kommuns äldsta skolhus som är bevarat. Och Olle Floby han är fortfarande, nu är 90 år igen, engagerad och håller föredrag i det här museet. En gång i månaden. Det här är bron över Gudeån. Den enda väg som vi hade som bor här till Stockholm. Den gick över den här bron. Vad är det för bron? Gudeån. Det är Gudeån. Den gamla. Ja. Om ni ser här borta, där är resterna utav den gamla träbron. Men den fanns alltså ända in på 1950-talet, den bron. Sen har man ju byggt en eller två broar efter det. Där är den gamla bron. Ja, här är en karta, ni ser så gamla bron där uppe. Och det är ån och sen upp till vänster så är det nuvarande väg och bro. Ja, det säger inte så mycket men... Nej, kör vidare. Där. Ni såg den tomma platsen. Där låg det här huset. Gudö gård. Kallas tuppstugan. Finns alltså inte kvar. Ja, för att inte dra på tiden för länge ska jag säga. Den hunden ni ser nere till höger. Han heter Tommy. Och varför heter det här tuppstugan, eller hette tuppstugan? Jo, det beror på att den här hunden, Tommy, han blev så förbaskad på tuppen som och gol i ett kör. Så en dag så gick han och ja, det ihjäl tuppen. Ja, så var det slut med det. Men sen... Så heter alltså det här huset tuppstugan. Och varför den hunden kom hit överhuvudtaget, det berodde på att man åkte ju in till stan och levererade tvätt. Och en dag så det var ju häst och vagn på den tiden. En dag så kom det en sån här lösdrivande hund och följde med då från Enskede, eller Skanstull var det, de hade sina vagnar. Och hunden följde med ända hem till Vändesö. Och sen blev han bofast där och vaktade huset åt dem. Ja. Servering, gud, konditori finns inte kvar. Tyvärr. Det där finns inte heller kvar. Ja, men det där kan vi köra ett särskilt för.
Fortsätt där? Ja, fortsätt. Men vad var det för något? Erikslund. Erikslund. Beder. Där går vi där. Det här är nya invånare som har kommit. Ni ser, det är bäver. Bävergnag. Bävrarna har ju kommit tillbaka i stor mängd. Ja. En av våra pärlor här i Vändelsö, Lycksjön. Och här kan man säga att... Ja, backa. Här till höger så ser ni en tidningsannons från 1908. Där de alltså säljer ut tomter här i Vändelsö. Mellersta Sveriges egna hälsa. Sen står det beskrivet här då hur man skulle åka från Stockholm till Vändelsö. Det är den stora Alsvik. Där låg alltså kyrkan, Vändelsögårdskyrkan. Ja, det är en mörk bild. Jag tycker vi slutar med den här bilden. En nattbild. Det här är huset som Sven Gisse tog. Så i och med det så tackar jag för mig. Då är programmet så att det finns fika och bullar där ute. Var och en och tar vid bordet. Och det finns folk att fråga, titta på böcker och sånt. Vart efter ni vill. Okej, okay.